Ekvivokation. Ekvivokation innebär att man använder ett ord i flera betydelser för att det ska passa in i argumentet som man försöker göra. Man justerar helt enkelt ordet till sin favör. Det här är inte ett felslut i bemärkelsen att man gör ett misstag, utan det här brukar göras för att förleda meningsmotståndaren. Här är ett typiskt exempel. Gud är kärlek. Kärlek finns. Alltså finns Gud. Att Gud finns i definitionen kärlek är givetvis inte ett argument för att Gud finns i definitionen Gud. Ett lite mer sofistikerat exempel visar hur ekvivokation kan användas för att ge legitimitet åt Nya testamentet. Enligt Bibeln föddes Jesus av en jungfru. Jungfru kan vara en översättningsmiss från ung kvinna. Jesus kan mycket väl vara född av en ung kvinna. Alltså kan Jesus vara född av en jungfru. Ja, i betydelsen ung kvinna, ja. Men man får ingen gudomlig legitimitet av att vara född av en ung kvinna och en snickare. Man får gudomlig legitimitet av att vara född av en jungfru och att ha Gud som pappa.